Ja, nach einer Pause. Ludvig, kan inte du bara säga någonting? Låter som du ekar. Jag kan behöva ta på mig hörlurar kanske. Ja, det ekar lite grann. För mig i alla fall. Jag löser det. Men är det inte bara att har du eller det är inte så att du har tagit upp YouTube-länken, för då ekar det ju också. För nu är vi ju på YouTube, va? Ska att den verkar streama. Ja, det står ju det. Men finns det en länk för det? Ja, den, om man klickar där uppe i hörnet där det står live on YouTube så står det stream on YouTube. Så där finns det en länk. Så den kanske man kan börja skicka ut nu till folk. Vad sa du, Ludvig? Lade du ut den på Facebook-sida eller på evenemanget? Jag har lagt ut Zoom-länken. Jag har inte hunnit lägga ut YouTube-länken än. Jag väntar på att Sofia ska... Ja, nu vänta. Nu kommer jag kunna lägga Sida ut den. eller på evenemanget? Nu kommer den att läggas ut. Så allt ni säger nu kommer alla att höra. Men Kommer hela världen höra. jag har inga hörlurar. Men vi Men mutar det låter, alla med låter det bra typ... ändå? Ja, Nej, det är jättebra. Ja, bra. Sälla svenskt. Nästan ensam. Eller faktiskt ensam, tror jag. Er det stadig den rækkefølge, som I havde skrevet? Kan I høre, hvad jeg siger? Ja. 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 Hvad sagde du? Jeg spurgte bare, om det var, er det stadig den rækkefølge, som I havde skrevet i mailen? Ja, Ja, det er vi det. kører samme tema. Men okay. Vi kommer lägga in en paus någonstans i mitten. Okay. På 10 minutter, en kvart. Det er bare fordi, jeg har ikke ansigt på, hvem der er hvem. Så hvis jeg lige skulle holde øje med, hvad de hed, så jeg ved, hvornår jeg skal læse. Men det var, jeg var efter en ja, ikke? Men I kommer til at sige det måske. Jeg kommer at præsentere. Ja. Ah, okay. Vi behøver ikke holde øje. Urolig for det. Jag tror min uppkoppling är lite, alltså den belastas lite av att jag strömmar, så ja, men jag behöver inte prata så mycket. Oh, se här igen. Så kan folk gå ind og se og læse højt derinde. Forstår du det? Wow. Skat, vil du se det? Jeg lige muter mig selv. Man borde ha pausmusik eller någonting. Ja, jag vet inte. Den funktionen tror jag inte finns. Tyvärr. Det är bara att någon sätter på i bakgrunden. Kommer låta för jävligt. Var det bra eller dåligt? Det var så där. Det är någon av arrangörerna som får köra a cappella, tror jag. David, du kan läsa en dikt. Nej, jag tror vi kommer få precis så det räcker. Men vad tror ni? Ska vi börja köra snart kanske?
Alltså ordningen för den som inte känner till den är ju Mattias Alkberg först, Jonas Gren tvåa, Marali trea, Erik Lindman Mata fyra, Caroline Albertin Minor femma och sen paus, gissar vi. Nummer 6, Yasin Mohammed. Nummer 7, Petra Mölstad. 8, Hanna Reis Lara. Och 9, Lisette Romero Niknami. Och alla läser i, eller har 5 minuter på sig att göra vad som helst. Men rimligtvis blir det väl läsningar. Ja, det är så det kommer se ut. Och så en paus i mitten. Precis. Och kutymen är att man mutar sig medan andra läser. Och gör man inte det så kommer jag göra det åt dig. Mm. Det är bra, tycker jag. Men Ludvig, YouTube-strömmen ligger uppe på Facebook. Ja, jag har länkat den, så nu är det bara dit. Det verkar vara en del som tittar ändå. Det står att det är 18 personer som kollar där, så att det är lite skumt, man vet liksom inte riktigt vem det är som tittar på en, men det är uppenbarligen några stycken. Det kanske är exakt samma människor som brukar komma till inkomst. Jonas Tente sitter. Antagligen. Jag tror att många kanske exakt samma människor som brukar komma till inkomst. Nu är det någon som har lite rundgång. Jag tror det är någon som kollar på YouTube-klippet. Ja, det är Ludvig. Nej, vadå? Jag har... Jo. Vi... Precis, nu hör vi oss själva lite efteråt. Ja, Ludvig, det är du som låter. Stäng av... Hur kan jag låta? Jag har ju hörlur. Ja, men det hörs ändå. Precis, nu hör vi oss själva. Ja, jag mutar honom tills han har löst det där. Okej. Ja, men det hörs ändå. Jo, vi hör ju, men är du säker på att det är Ludvig? Jo, för att när jag mutar honom så försvinner det. Nej. Jo. Jo, det är borta nu. Hos mig i alla fall. Hej Mara. Är det Petra? Jag vet inte. Nej, jag har inget på. Nu är jag tillbaka i alla fall. Jo, det är borta nu. Ja, nu har vi... En jättefin ekofunktion tycker jag. Det kommer bli... Vi kan ha oss hela kvällen. Det blir liksom lite som ett körverk. Men Sofia, kan inte du muta alla samtidigt? Bara rakt av. Jo, jag kommer göra den när läsningen börjar och sen mutar jag den som ska läsa. Men Ludvig, du har någon... Det är något... Men han är ju mutad. Ja, men så fort jag mutar honom så hörs det. Men Ludvig, det är verkligen... Ja. Jag vet inte vad det är. Men bara stäng av YouTube-strömmen. Eller liksom, du måste inte ha på. Det är det. Jag vet inte. Det var den. Ja. Sorry, det är jävla dumt. Ja, välkomna allihopa till det här kaoset. Men nu är vi snart dags att köra. 4 minuter kvar. Yes. Ludvig, kan du posta läslisten i chatten? Ja. Jag hittar inte den. Kommer alldeles strax. I vilken chatt förresten? Här i Zoom. Till alla. Ja. Jag hoppas att alla fick läsordningen nu. Jag ser den. Ja. Ska vi hälsa välkomna och dra igång eller
Kan vi bara preliminär soundchecka Mara? För att hon läser ändå ganska snart. Ja. Kanske Mara. Han... Ja. Hallå. Yes, hej. Det hörs. Toppen. Ja, bra. Ska se. Är det någon mer vi behöver soundchecka? Är Hanna soundcheckad? Nej. Jag är soundcheckad, eller hur? Japp. No. Det är bara... Jag såg Hanna hade dykt upp. Mm. Där är Hanna. Hej, det var tog lång tid när jag hittade dig. Hej. Hej. Yes, det hörs. Toppen. Hörs det? För jag kan ha hörlurar, men då kan jag inte ladda telefonen. Det är okej, vi kommer att muta alla andra förutom du. Okay. Ja, jag tror det funkar. Okej, okay, då kanske vi är beredda, eller? Yes. Okej. Okay. Eller? Okej. Okay. Välkomna till Malmö Text Online. Det här är kul och nytt för oss. Och vi hoppas att tekniken kommer fungera till vårt nytta och nöje. Men vi ber om överseende med ifall allting inte går helt smooth. För det är första gången vi gör det här på det här sättet. Ja, vi för er som inte har varit på våra evenemang i Malmö Texten. Föreningsmanordnar litteraturläsningar i Malmö. Vanligtvis på Inkonst, en lokal där. Och eftersom vi var tvungna att skjuta upp vårt evenemang nu i april så testar vi att göra det här istället. Passa på att bjuda in massa bra poeter. Så det är kul att det kommer lite folk som i vanliga fall inte skulle kunna komma och lyssna också. Så jag bollar över till dig, Ludvig. Va? Ja, och bland kvällens 9 medverkande så är den första Mattias Alkberg, som är en svensk musiker, låtskrivare och poet. Och imorgon så släpps hans nya album Odensia. Då lämnar vi över till Mattias Alkberg. Jag kommer mjuta alla nu. Jag är också mutad, men ska nu kanske ska jag köra nu eller? Okej. Okay. Jag tänkte läsa tre dikter från en ny diktsamling som som släpps i september. Diktsamlingen heter Med rätt att dö. Ges ut på Teg Publishing. Då kör jag. Sjubarnsmamma heter den första dikten. Lyssna, ja men lyssna då. Eller lyssna inte, sluta lyssna. Jag vet att det inte är din röst du hör när du läser det här. Att du hör min röst, att läsförståelsen beror på det. Att du inte hör dig själv och att du vill det. Eller att det inte låter alls, kanske vad som helst, bara inte jag. Anemisk text på papper, blod är röst, text är text. Min röst ekar i det stora reverbet som är du och ditt och din bok. Och den är vägen för den tystnad du äskar för att förstå, för att tycka om. Lyssna, det är inte mitt fel, eller det kanske det är. Poeter kan förhäva sig de med som alla andra psykfall. Som din eller min sjubarns granne med livet fullt av 7 barn och kämpande som är beroende av alla slag och bekräftelse och pengar, sin blotta existens med hela sitt djup på ytan för vem som helst att beskåda som en eftergift. För hon finns, du med och jag med, inte annars. Men du vill inte se, du vill inte höra. Inte när du läser. Och jag fattar det, det är mitt fel, min rösts fel. Vill du höras? Vill du finnas?
Vill du läsa eller leva? Du måste välja nu. Ja, men välj då. Det var första dikten. Nu kommer den andra, den heter Turism. Jag är bland människorna och deras färger och lukter. Så här smakar en apelsin, så här smakar vatten. Så här minns och sörjer man. Jag kan knäppa en skjorta, knyta en slips och skor. Lyssna på samtal, stå bredvid och se ut. Ett barns hand i en förälders. Ett ledigt säte på bussen, betala med app, betala med kort. En kö som rör sig snabbare än en annan. En lucka vid bardisken, beställa en öl, beställa en öl, beställa en öl. Nicka i takt till samtal och lös rock tills lamporna tänds. Där går någon mitt i gatan och röker, det är sent så det är okej. En ledig taxi passerar, hamburgerskräp virvlar iväg bakom den, långt borta ett blåljus, längre bort en siren. Senare kommer jag minnas dem som könlösa. Jag tänkte aldrig på dem som enheter, som sexuella varelser. Fullt upptagen med deras mänsklighet, deras blotta existens i min värld, min plats i deras. Jag tänkte på all tid jag levt i mitt eget huvud med mina egna tankar och hemligheter. Jag skulle klara mig en diktatur. Det finns inget jag inte redan blivit av med. Jag kunde stryka längs samma väggar, gå i skuggorna, smyga i mörkret, inlåst men lika fri som innan. Pissa ljudlöst mot porslinet. Ni kan inte ta något av mig som ni inte redan har. Eller som ni inte vet att jag har. Om någon luktar gott svettas de antagligen. Eller är rika eller fåfänga och de ska hata, så är det ju. Jag tänkte, jag är på väg nu. Nu håller något på att hända. Något har hänt. Drog in luft i lungorna men något var nytt och gammalt. Verkligheten tryckte mig ur sig igen. Jag bara stod där och lukta medan den svängde runt ett förbjudet hörn och försvann. Det var den andra dikten. Nu ska jag läsa den sista. Den heter Ta hand om våra gamla. Jag måste ta hand om våra gamla. De kan inte ta ut pengar. De kan inte komma ihåg sina mediciner. När helgen kommer är det ingen som kommer. Alla är döda eller lika ensamma, gisslade av minnen och krämpor. Att få ramla, falla och aldrig sluta. Ett sista svindlande äventyr genom liv och barndom. Borta är nutid och framtid. Graven öppnar sig. Som en himmel. Tack för mig. Vem hörs jag nu? Det är någon som hörs, men jag vet inte vem. Du hörs, Ludvig. Jag hörs, okej. Okay. Tack så mycket, Mattias. Nästa uppläsare är Jonas Gren. En poet som heter ut böckerna Delden där de blomma och Överallt ska jag vara i centrum. Men det känns som att det liksom är någon, är det den här festen som hörs? Det ser ut som att festen hörs. Jag tror att man vill avmjuta det. Jag lämnar i alla fall över ordet till Jonas Gren. Okej, då hörs jag kanske. Ja. Kul att vara med här. Jag tänkte läsa en dikt ur min bok Antropocen som kom för ett par år sedan. Som heter Innan stoftet brinner. Och den går så här. Det börjar med läckorna i taket. Insipprande vatten.
vatten som uppviglare landar på kalkstensbyster, akvareller, rinner genom bokhyllor och hårddiskar, nothäften och ritningar. Mikrobsamhällena tågar in. God dag, nu är vi här allesamman. De sköna konsterna ska invaderas. Men innan dess, innan prokaryoterna, amöborna och möglen tar över börshus och gallerier, innan maskarna äter sig upp genom boningshus och kontor och strandpromenaderna eroderar i sjön, kyldiskarna fylls med vatten och andmat där ormarna simmar, medan grizzlybjörnen ropar efter fjärilar mellan pärmarna och räkorna växer till sig i Trump Tower, medan fästingarna biter sig fast i de nordliga älgarna och korallreven lyser som tandrader, medan rödingarna rymmer till gäddorna och björndjuren går i evig dvala, medan spindlarna regnar mot ett öde Krakatau och krillynglen söker skydd mellan elbilarna undan valarna, medan stararna härmas i skenet från lysmasken och tranorna springer längs leriga landsvägar. Järnsparvarna följer trädgränsen uppåt, medan tagelmasken letar gräshoppor bland fåren på Trafalgar Square. Innan elefanterna försvinner. Innan grodorna försvinner. Medan kajorna flockas bland myggorna och hästarna i mässhallar. Och kråkorna pratar med grävlingarna i flygplansskelett där humlorna bor. Och fladdermössen hänger i väntan på natten. Medan lämlarna följer de uråldriga stigarna och syrsorna vaknar i sensommarhettan. Skogsmyran släpar i höstvinden. Läppstekeln kryper ner i sanden. Örnen jagar drönare. Och extremofilen vaknar ur isdjupet medan vicenterna betar i de blekingska skogarna i duvans rop och vildsvinen trippar över ekande golv medan maneterna når herravälde i haven. Innan dess ska människorna finnas i väte och ljus. De fria konsterna ska förvandlas till stoft, förbrännas av en döende sol. Men innan stoftet brinner, innan det sprids i vakuum av köld, ska levande drivas av vävnad som spänns mot glödande stjärnan, mot döden som liv. Och innan vi brinner, just för att det brinner, ska tallrikar ryka, potatis och vin. Och innan vi brinner, just för att det brinner, ska näsorna mötas, händer och hud. Och innan vi brinner, just för att det brinner, ska stillheten finnas, en ort inuti. Och innan vi brinner, just för att det brinner, ska orterna mötas som fötter i druvor. Och innan vi brinner, just för att det brinner, ska fötterna trampa och talet ta plats. Och medan det brinner, just för att det brinner, ska ljuset passera i klyvöppningar. Och medan det brinner, just för att det brinner, ska strålarna blandas med vatten till luft. Och medan det brinner, just för att det brinner, ska skälkarna spjälkas i magarnas rum. Och medan det brinner, just för att det brinner, ska cellerna bildas och varelser bli. Och medan de bildas, just för att de bildas, ska cellerna delas i motstånd av liv. Det är liksom den där festen som hörs, eller?
ska mjuta först. Så, förlåt Jonas, ja, du var klar där. Ja, jag ville att vi skulle, du skulle få höra applåderna. Just det. Men du såg applåderna i alla fall, det hoppas jag. Ja, absolut, de syns. Ja. Som om de pågick på en annan planet. Ja. Det är så märkligt detta. Okej, hörs jag också? Ja. Nästa deltagare är Marali som har skrivit bland annat den här. Och bland annat den här. Och är nytillträdd professor i konst. Med inriktning konstteori och konsthistoria. Och en varm digital applåd. Varsågod. Jag hade tänkt att jag egentligen skulle läsa från Kärleken och hatet, men det vill jag inte, utan jag kommer läsa en ny text som egentligen är som en beställning från en annan festival, och jag tänkte att den kunde passa här. Det är en dansfestival och de ville att jag skulle skriva någonting lite om läget, så jag gör det, och den heter Passio Interfacierum, alltså jag säger det igen, Passio Interfacierum, eller vilken tur att jag aldrig tittat på internetporr. En ung man berättade, han hade tittat på kabel-tv i sina tidiga tonår när det var nytt. Fast hans föräldrar inte hade något kabel-tv-abonnemang gick det att se förstörda, sönderhackade bilder sent på nätterna av kroppar som gjorde sönderhackade saker. Störningen låg som ett filter mellan honom och den amerikansk producerade pornografin, så att han såg egentligen aldrig vad kropparna gjorde. Under lång tid efteråt, flera år, var fladdrande tv-skärmar och myrornas krig det som fick hans kropp att slå knut på sig själv av begär. Jag tänker på det när jag slår upp laptopen, kopplar upp mig på Zoom enligt de nya direktiven på skolan. Det är professor och vi måste fortsätta med vår undervisning. 13 studenter ploppar upp i små välartade fönster. Jag föreläser i 3 timmar utan paus. Tackar Gud för att jag aldrig ägnat mig åt internetporr. För vad skulle det innebära? Vad skulle det plingande lätet när ett ansikte dyker upp på min skärm göra med mig? Vad skulle de första prövande andetagen, den släpande fördröjningen, osynket och glitchen göra med min puls? Detta tänker jag på, men jag vet ingenting om det. Jag tänker också på vad en tillbakatryckt halvliggande kropp i en soffa till hälften dold av skugga och du anar genom skärmen en vilja att engagera blicken och kanske rösten. Låga uppmaningar, dålig ljudkvalitet, vad denna åsyn skulle göra och blickarna som koncentrerat stirrar in i gränssnittet, det vill säga inte på mig. Ifall jag hade varit en sån som någon gång hade engagerat mig i internetporr, hade jag då svalt när jag läste raderna, citat. Sedan dess har jag alltid sökt detta, tror jag. Kombinationen av att vara utestängd och att begära, slutcitat av Garth Greenwell. Och hade jag tyckt att datorns returknapp plötsligt fanns där på ett sätt som det aldrig funnits där tidigare. Att den plötsligt hade laddats med en ny närvaro, ett visst tryck som gör att saker plötsligt är mer än bara saker. Det vill säga det som är och förblir min, vår enda räddning, vi som är och förblir kodade som objekt, jag, flickorna, prylarna, alla vi, oss, om vilka man kan säga
do they come with a return policy? Vi som inte äger objekt, vi som bara äger vårt objektskap. Nu har jag förklarat hur man i skenet av små, små organismer, virus, förmår synliggöra begärstrukturer för oss som aldrig har tittat på internetporr, men också hur subjekt-objektrelationer kan problematiseras genom att understryka vissa typer av släktskap mellan mig och till exempel min returknapp i tider när vår relation genomsyras inte bara av vanligt arbetsomskrivande utan också av tvång. Be mig nu säga någonting om tvång, om befallningar. Man får lov att kväva ett skratt här. Be mig säga något om underkastelse, snälla, allvarligt nu, och här, ett hårt tryck med båda händerna över din mun. Tack så mycket, Mara. Tack. Då ska vi se. Vad blir det? Fjärde uppläsaren ikväll är Erik Lindman Mata, som i år debuterade med diktsamlingen Pur. Erik, är du beredd? Då lämnar jag över ordet till Erik. Tack. Jag ska läsa från sida 26. Framåt. Jag frågar om någon har onanerat och tänkt på en död person. De tror att jag tänker på den döda kroppen. Svårt att inte göra det i och för sig. Bilden hänvisar till en kropp. Minnet är av en kropp. Härifrån är det att tänka på den levande kroppen, att tänka på den döda kroppen. Här är linjen mycket tunn. Du har är ingen kropp längre. Bilden är ingen kropp. Där dina ord är, du där. Dina alltid stämma nästan lika med attack, staccato. Jag läser, I'm buying a flight if you're going to sleep, I wish you sweet dreams. Våra meddelanden som vår kropp som jag läser om och om. En strimma sträckt ut mot min mage varje gång ett minne som ser ut som ett här. Varje gång om you're going to sleep köper du en resa för att åka till mig. Vår text som spiller brev och mejl och sms och lappar. Som brinner över ett svar ännu längre, ännu mera, ännu kindhud längs. Droppar som din väv, sommartråd längs en kropp. Detta är dina fingrars röst. Din it was a dog's breath, rotten awful grammar phrase, sorry är där. Orden torkar lite långsammare. If you're going to sleep torkar långsammare. Dina ords attack torkar långsammare. Förvanskas långsammare. Långsammare foto sipprar in i dagarna långsammare. Ljud upplötta av omsorg, utnötta alla ord omkring. Vardagen tvärs igenom din semiotika. Excuse me sir, you're standing on my scarf. Du skriver your writing, haha, our writing. See you tomorrow, sleep well everyone. Schönen Zug när mina föräldrar hälsar på. Ord som kollapsar över min vägg och flätverk som jag läser. Memorize some verse before sleeping, then you've done at least that. Jag sjunger kunna lorka utan till. Läser mina ord, jag skrivit som vårdag och varm ånga.
Jag läser haha, våra ord om och om igen. Läser smidig bäck av där, det är detta. Visst. Läser dig i ditt vår. Men du är inte här. Varför är folk så rädda för klyschor, skriver du. Dina långa anteckningar från en dokumentär om Lee Bowery som du speglar dig i. Dina ord som din blick som jag väver oss i. Varför är vi i den här maskinen som inte bryr sig om oss, skriver du. Väver jag. Du skriver, gonna finish Beckett before I find you. Till soon. Sy ihop till vad då? Handen stryker. Överlagning. Annars inget mer. Tack så mycket. Nu ska vi se. Nu kommer vi ta en läsning av Caroline Albertine Minor och sen tar vi en kort paus innan vi fortsätter. Verkligen en liten kortis, men en toalettpaus liksom. Hon har, ska se, givit ut en novellsamling som heter Försignelsen som har fått ett otroligt fint mottagande. Och vi är väldigt glada att hon är här ikväll. Caroline Albertine Minor. Tack. Jag skriver mest prosa. Jag har skrivit en novellsamling och en roman. Och är lige blivit färdig med ännu en roman. Och de dikter jag skriver kommer sådan lite i forskellige små ting. Så jag har aldrig udgivet en diktsamling. Men jag tänkte jag vill läsa tre dikter upp. Og det er simpelthen bare efter deres alder. Så det ældste kommer først. Og det hedder Alhambra. Alhambra i gråvejr med dig. Formiddagen. Og nogle halvt rådnede granatæbler, jeg hele tiden holdt øje med. Og nu husker bedre end alt det, du havde glædet dig til at vise mig. Noget, jeg i virkeligheden hader. Den måde, din beundring også altid er en opfordring til mig om at beundre. Vi gik længe i regnen, men i sidste ende var det slet ikke muligt at tage et foto af de høje grønne hække. Caféen vi valgte ledte tankerne effektivt hen på vin, som du, men ikke jeg, allerede har besøgt en gang i dette liv. Du spiste din mandeltærte, mens jeg blundede i lænestolen, og drømte om manden med rullekraven nogle borde derfra, fordi han så grundigt lignede en skuespiller, karakterfuld og tung i ansigtet, som skuespillere ofte er det. Følgende gør mig nu dårlig af savnen. Den regn, mandeltærten og kagegaflen bagefter, eller bare måden, du kunne tage mit ansigt i begge dine hænder. Er der ingenting, der er helligt? Er min søn ikke hellig? Jeg kan ikke tro, at min søn ikke er hellig, så tving mig ikke til det ved at sidde der i din kørestol og være ødelagt. Den næste digt er fra 2018, den meget varme sommer, der var der, og det hedder Ø. Familien af sejlere havde allerede spist og ventede nu med armene ind over bordet på farens isdessert. Sønnen havde ikke brugt en krone af sine feriepenge og ville ikke begynde nu. En rigtig lille gnir i en pengepure. Min is får du ikke. Vepsene hang mellem ansigterne som patroner. Det er i aften, sagde drengen, mod vest. Vest er den vej. Han pegede for sin vens skyld med hele armen. Nidesh havde bestilt cola og en øl, og da de kom samtidig virkede det storslået. Jeg drak min danskvand,
men som talte med Sofie. Hun flytter til Basel. Det er på grund af kæresten, som er derfra. Det bliver godt for hende. Og dog, hvornår er noget godt for nogen for alvor? Jeg kørte isterningen rundt på min hud, en gennemsigtig legetøjsbil over panden, tændingerne, næsen, kinden, hagen, videre, drivende kold ned ad halsen og kravebenet, hvor den forsvandt. Solen måtte være i cirka senigt over bryggeriets parasol og græsset stak i haven. Blodmånen, sagde drengen, og så kom stedets eneste tjener strømmende med vores fiskefilet. Der blodmåne i aften, sagde jeg, og greb hans telefon åbenbart. Bagefter googlede jeg tidlige tegn gravid søvnløshed og læste mange fremmedes beretninger, der hver især og på forskellige måder bekræftede min mistanke. Det blæste mere nede ved havnen. Håret og skjorterne slog mere ud. Flagene vred sig i masterne. På pontonen, hvor vi lå og lod havvandet glide ind under vores rygge, kaldte et søskendepar igen og igen hinanden ved navn. Siegfried kunne tilsyneladende ikke henvende sig til Marie, uden først at sige Marie, eller få i navnet til i slutningen af sætningen. Kilder det her, Marie? Marie, kilder det her? Som et strejf, en sløjfe, et tik. Jeg tænkte på, om han begærede hende, og som altid var svaret på det spørgsmål, ja. Nogen kalder den time, hvor fraværet af lys ikke kan oversættes til mørke, faktisk slet ikke kan oversættes. Luften er tynd som vand, og neglene lyser for magisk. Her får billedet gratis dybde. Solen derimod banker alting ind på geled. Nidesh påstår, at Tarkovsky helst filmede efter en regn. De våde fortove, facader, plæner og buske. Og hvorfor skulle det ikke passe? Senere end den burde steg månen, sodet rosa fra blå tåge. Og vi så den og sagde, at den var der. Selvom Mars imponerede os mere med sin fnukkede lygte skråt nedenunder. Nidesh havde stillet to havestole frem og hentet en billig kikkert, som han skruede på i mørket, noget slap derinde, og kort efter mærkede jeg en fugt så let som livet i mine trusser. Regnen, der faldt den næste dag, var brun og intim. Ærede dommer, denne oplevelse beviser ingenting. Det sidste digt, jeg læser, er det nyeste. Det hedder 7. oktober, fordi det blev skrevet den 7. oktober. Jeg drømte om dig igen i nat. Du forlod mig for en perkussionist, der måske hed Veronica. Forlod mig uden først at have været min. Det kunne du i drømmen, ligesom alle vinduerne i huset stod åbne mod regnen, der faldt uden lyd. Det var en fin og trist drøm, hvor vi alle sammen var yngre, end vi i virkeligheden er. Man bestemmer ikke selv, hvem man elsker i en drøm, og i nat elskede jeg dig. Min kærlighed strakte sig besværligt ind i morgenen, indtil den væltede noget og vækkede min datter. Hun ligner sin far, en prik. Vores barn ville blive stort og grimt med hårde øjne, lange, alvorlige kinder. Det skænkede jeg ikke en tanke i nat, da jeg fandt dig, lene og lykkelig i Veronikas arme. Nu ved jeg, det var for det bedste. Vi to må aldrig få hinanden. Tak. Ludvig är mutad, men... Så. Ja. Okej. Okay. Tack, Karin. Och tack. Hej till alla som tittar på YouTube och som är med i konferensen. Vi kommer nu ha en paus till 20.05. Och sen så sätter vi igång igen. Bara om det är någon som behöver gå på toaletten eller hämta något att dricka. Så 20.05 börjar vi igen. Och nu kan vi ha lite mingel. Man kan muta sig om man vill. Ja.
Hej, hur bra det går. Hej. Ja. Ja, det är ganska många som kollar på YouTube, såg jag. Det var typ 50 personer ungefär. Wow, hej alla 50 personer. Det här är lite som att vi skulle ha vårt sånt mellansnack i pauserna på inkomst genom att stå på scen och prata om det i mikrofon. Eller hur? Vi brukar inte ha så mycket mellansnack. Vi brukar ju liksom bara ha lite fest, liksom lite musik, folk köper öl. Mm. Ja, det är lite tråkigt att vi liksom inte kan strömma gemensam musik på ett bra sätt. Ja, det hade vi börjat göra. Lite. Vi får ta det till nästa gång på något sätt. Mm. Det finns utvecklingspotential. Mm-hmm. Men vilka fina läsningar det var ändå. Jag känner mig otroligt tacksam över de läsningar vi har fått än så länge. Och ja, de vi kommer att få också för den delen. Mm-hmm. Är det bara vi som kan mjuta oss själva när vi har paus nu? Nej, vem som helst kan göra det om man vill, om man vet hur man har mjutat. Det kan ju också vara Men vi drar snart igång igen. Det var bara 3 minuters paus. Så... Ja, det är 1 minut kvar. Mm. Hej, hej! Hej! Hej Marie! Kul att se dig! Vad bra det var! Det var jättefina läsningar. Ja, visst var det. Ja. Hur har du det ikväll? Det är bra. Kul att ni kör. Liksom. Ja. Det var med att lyssna på hela teknikuppstarten också. Så. Ja. Mm. Det är ett experiment. Ja. Mm. Kul att du är med. Mm. Nu tar jag snart bort mig själv här igen, känner jag. Hej då! Hej då! Nu var det Yasim först. Ja, är det så? Och sen jag. Yes. Okej, okay, alltså du menar att jag ska läsa nu? Nej, alltså inte nu. Jag tror att du kommer bli presenterad okay, av Ludvig. Okej, okay, okej. Okay, okay. Men efter pausen här. Alldeles strax. Ja, nu är pausen slut väl egentligen. Så att jag tycker vi slänger in Ludvig här som konferenserar så får han presentera. Myself. Unmute myself. Är jag unmuted? Yeah. Ja. Okej, okay. Då ska vi se. Då har vi 4 läsningar kvar och först av dem är Yasin Mohammed och hans senaste bok heter Vittnen till meningslösa händelser och den kom 2017. Och vi är väldigt glada att ha löst alla tekniktrubbel så att vi nu kan få lyssna på honom när han läser. Varsågod Yasin. Tack ska du ha. Tack. Jag läser just ur den här boken. Jag var vittne till vindens brott. Dess grymma pakt med plötslig gråt. Jag såg en doppels utbyrhänder. Det mot vår horisont. En evig. Ett håll. Det vill bli. En dag kommer. Att söka. Ljus. Jag såg rosor anfalla galler och en människa göda det med sina minst våldsamma drömmar. Jag såg odjur gömda i metallstavar växa till sig med tänder som tuggade den allierade och offret. Så lite skymning längs kajen spår av det gränslösa ögat trasor med smak av hav. Jag såg ljus bryta upp ur marken mot en orolig makt i klassisk tid. Därinvid stod män viktlösa
gestalter som trodde sig kunna astra tyngd. Flimra till som en åskvigg i en kvinnas röst innan hon svalde nästa dos av lugnande piller. Jag såg en kvinna som miste sina ögonpärlor kliva som blind ombord på en färja och stiga av i Olympen. Vad är misströstan? Vad är brott? Jag ska verka ringa kring ögonhållen. Lägga hon på ljusa gator och hos dem jag sökte hon klarhet. I vilken leva eller dö. Har någon sett mina ögonpärlor? Har någon halvgud i uniform satte henne i arrest. Under spressarna föll skuggan smal som alltid. Men vad såg jag i dessa ögon som mist sina pärlor? Vad såg jag i dessa händer som inte längre kan gripa? Jag såg en människa som inte kände. Var blanden. Såg hon sig själv utan händer, utan ögon. Vad såg jag i denna människa? Annat än ett väsen som trodde att barn kunde leva under vatten. Tack så mycket, Yasim. Tack själv. Tack. Det var fint att få vara med. Det var lite störningar i din läsning, men man hörde en del i alla fall. Du läste väldigt fint. Tack. Ja, verkligen. Då ska vi se. Jag tror också att sändningen så att säga kan vara bättre på YouTube för de som hade svårt att höra nu. Ett kort ögonblick bara ska se här. Och nästa poet som ska läsa är Petra Mölstad som snart kommer ut med den mycket efterlängtade Din disciplin på Antiförlag. Ska se, det är så många rutor så jag vet inte om hon är här. Jo då. Varsågod Petra. Har du hittat mig? Bra. Jag kommer läsa ur din disciplin. Också en text. Till barn i olika rum, så ni vet. Skjuter skott. Ryggen dånar av växtlighet. Små piggar och pilla på, spricker fram och ut, en vant penetrerad hudyta. Sav stiger i ruskade huvuden, släpar stänglarna efter länd, gör märken i lerjorden, går i rader. De tittar på fjäderfän, byk som faller, hö som pryds med hö. Utredningen bjöd oss lika för lika. Utgjuter svavel, svett och hämtar yttranden. Samlar lugnt i mullhålor. Tittar sig om i dimmiga kvarter. Gräver så rart. Väcker muskelminnen. Observerar vegetationen, den utdrivna fegheten i gyttret. Vi tar hand om alla. Förvarar i påsar. Alla ätter dansar taktiskt, en snåa. Nu är det glansdagar. En medalj som nålas på bålen.
en rännil som sablar ner. Vi hade ju bevekat och raderat klart, ropar de. Prägen hade flutit omkring, färgat infrastruktur och allmänningar. Bara medlöpare karvar i buskagen. Vi har sparat på hinnor och hud. Nu har grävskoporna gjort sitt. Garvar, skriftliga bedömningar, underhuggare som kilar under stenar. En eremit med en grep i handen. Kropparna som inte rymde släpps ut. Skuttar och kastar mjukdelar. Du luktar täckt. Det där att sniglar äter andra sniglar. Färdiga formuleringar trillar och formar en oslagbar avhysning. Hon borrar små nischer i gångens sidor där hon kan lägga sina ägg. Eländig, däven och harmsen sitter den på första trappan till ditt hem. Ser ni hur jag torkar och torkar? Har funktioner att dra ut. Inkräktare sig dräkter och delar ut örfilar. Uttolkades vidare ett kött. Öppen yta svackar en skev urvalsprocess. Visar varianter. Det ligger i folklinnet. Hemårsrätten visar vägen. En kättare i dansen. Pli på dem. Använd kroppar som arbetskraft och nöje. Vätska släpps ut och skapar otrygghet. Du erbjuds en gyttrig men fredlig liters kommun. Plundringen har börjat, ni kastar och slår. Fenor fladdrar. Berömmer gott läkull. En klinik för ytterligheter. Dam hötter med krickan. Lägger ut hinder och vanmakt. Den svåra gränsen mellan skämt och våld. Snava på och rubbar kroppsuppfattningen. Decentraliserar omloppet. Drar ihop sig och slappnar. En förskjuten vätskabalans och en svettning. Häller av. Bandagerar lakanet. Ur veckan ramlar avtal. Vi flaggar och halar. En föraning tassar runt sängbenen. Ett skiftesbruk. Tomma containrar i hamnen. Kvarlämningar och urin. Byter klädnad. Sovrar och räknar ut. In i skuggan de väser ihop. Hållningar. En rak, fostrad nacke. Markerar och pekar korthuggna snubblingar. Bevisar könsförhalningar. Det är den sista omvårdnaden. Det är den sista omvårdnaden att dela sig. Tack. Tack så mycket, Petra. Tack. Tack själv. Jag kan inte applådera för jag måste hålla min mobilsnadd, för annars så åker den ut. Och låter vettigt. Nästa poet för ikväll är Hanna Reislara, som debuterade 2015 med Om jag dör ung. 2018 kom Armarna, och just nu så är hon aktuell med Baby, också på Anti förlag. Välkommen, Hanna. Har vi dig här? Kan du unmuta dig själv? Där. Så? Ja, ja, tack. Jag tänkte läsa tre dikter ur min kommande diktsamling under månen. Det vill jag ha, heter den här första. Det har jag sedan första dagen, på alla sätt och överallt. I mitt hjärta, i mig. När jag såg dig, wow, det minns jag. Dina orden slog mig. Du är klurig, svår, man ser det. Men när du är min är det så ordentligt. Jag på dig som en tatuering. Blommor har du, för mycket och så stolt som ett lejon vill jag prata om dig hela tiden. Jag tycker du är vacker i världen. Ditt hår, ditt ansikte, hela du är bara wow, wow, wow. Det vill jag ha, kyssa dig om du låter, spruckna läppar, torra men sockersöta. På våren blir det värre vatten, så ska det brinna i ögonen. Jag tänker mycket på det, sjunger till dig om det.
ljuset runt dig, det gillar du va? Slå mitt ansikte, smek det, min kropp, jag har ett hjärta, det är för sent, jag kommer inte ändra mig. Det är vad jag vill, dina fingrar är så fina, de vill jag ha så mycket att jag inte kan andas. Spräck mig som februari isen, smält mig som i mars april, som det droppar från träden, kinderna gör röda som solen på våren. Pirea, för din röst sa något och din röst är fingrarna på egna halsen. Det är så man vet va, dina mörka ögonen, de har ingen botten. Sen ska jag läsa en dikt som heter Min vän. Min vän har lämnat mig, min vän har stannat kvar. Min vän är ny för mig, min vän är den jag har. Min vän, min vän, min vän. Min vän ska aldrig ramla och om hon faller ner är jag min vän jämt nära så att jag alltid ser min vän, min vän, min vän. Vänskap eller döden så står i Talmud skrivet. Ibland så får man båda. Min vän är mer än livet. Min vän, min vän, min vän. Man ska vara en god vän, man ska städa baka. Om man måste lämna så kommer man tillbaka. Min vän, min vän, min vän. Sen tänkte jag läsa en till dikt som är titeldikten Under månen. De ser på den och känner sig nära varandra. De som tror att månen alltid är samma. De som tror att månen är samma känner sig närmare varandra. När vi var små var månen helt säkert en annan. När du var i livet och vi var tillsammans. När du levde och vi var tillsammans var månen helt säkert en annan. Ibland har det känts som om månen ska ramla. Som något sjukt måste hända och få det att stanna. Som något sjukt kunde fått det att stanna. Något sjukt som om månen ramla. Om det som hände under månen fick under månen stanna. Om du fick stanna under månen var vi nära varandra. Om du var kvar under månen och månen var samma. Om det som hände under månen stanna. Tack. Tack så mycket Hanna. Då ska vi se. Och kvällens sista poet är Lisette Romero Niknami. Som i höst kommer ut med sin berättande poesibok De försvunna på Bonniers förlag. Välkommen Lisette. Hej. Hej. Jag hoppas att ni hör mig nu. Ja, jag ska läsa lite ur den boken. Och jag hittade bara så här utskrifter som är så här jättegamla utkast. Men jag kommer köra på det ändå. Tre dikter. Ankomsten. Vid sammanflödet av floderna San Francisco och Molina i Anderna föds Mapocho-floden. Den som föds av glaciärerna i området kring Cerro El Plomo. Mapocho som har sitt namn av vatten som tränger undan mark. Vatten som användes som bevattningssystem under Inka-imperiet. Och Inka-folken som samlades kring Rio Mapocho som kring en eldstad. Och deras boningar, deras gravplatser, deras fästningar i sanden kring Mapocho. Minnet finns i träden omkring eukalyptus. Spanjorerna, erövrarna, fick Mapuche-blodet att rinna längs Mapocho-flodens utgreningar som för att förvandla vatten till blod. Och kropparna som dömde floden fick den att svämma, dränka marken bredvid. De sa vid flodranden, flodbanken, de som stod som på en stor tunga av jord mellan två armar. Med Cerro Elén till väst och Cerro Topaue till öst. De som sa med kropparna som urgröpta papajor omkring sig. De sa att här ska vi bygga en stad. Santiago av nya Extremadura. Ankomsten.
vid skogarna och bergarna, träd som stod tysta vid slagen och de i träden, de som var de käraste och de som älskade högst, hur de satt i träden och slag där nedanför, och spanjorerna, erövrarna, de som gött ut blodet, de som slängde eld in i kropparna, som gjorde hål där i kropparna. Och krigarna och döttrarna och älsklingarna, alla döda. Och i träden, gråten som gräts, tårar som blev till blodsblommor, blodsblommorna. De som blommade sommar som vinter, blodsblommorna. Röda kopior som ned längs kinderna, grenarna ner på det härdade. Och de som dödats, deras själar som i röd kopioe på uppriven mark, brända jord, skollad. Det hade varit samma natt som blod trängde i jord, som sagt så att jord nu var en annan. Det hade sjungits till sorger till jord, det hade sjungits köttblommans sorg, röda kopioe, det hade sjungits köttblomman. Och förruttnelsen hade varit den enda doft som gick att dofta. Och massaken hade varit den enda rörelse som fortsatt att fortsätta. Och man hade sjungit och man hade gråtit och man hade dött. Innan solen hade vänt av randerna åter. Alla som man älskat hade dött. Kanske att de som vaknade morgnarna efter vaknade med dagg i håret, nya språket där i. Och spanjorerna, de som fick blod svämma i syntaxen, de sa om en förlåtelse, en gud som kunde förlåta hedningen. Spanjorerna som sa hur jorden hädan efter skulle vara den gudens jord, en kungajord. De som sa om pannblad och pärleportar sa inte om vit kopioe, röd snö vid andernas sluttningar. Sa om på nytt köttelse, om guld och guldstäder. De som sa, sa hur jord nu var deras. Ankomsten. Vid sundet, snön på höjderna, övärldarna. I isarna som brast som stod stora sår i tö. Vid hungerhamnen dit de som kommit först hade anlänt. Frusit och svultit ihjäl. På frostens ände hade de sedan stått. Gett sina egna namn till det de såg omkring. Det var för att upprätta en gudatro som de anlänt till ön, sa de. Och bröt av stenar för att bygga kyrka och skola. Fyllde där med språk och fonem, klädde om dem som redan var i sina egna kläder och innebörder. De som anlänt hade varit erövrare, segrare och soldater. De hade varit katolska missionärer, de som anlänt. Och de hade uppfört nya regler och reglementen. De hade tagit några av dem som redan var till sina egna världar och länder för att uppvisas och undervisas. Det var för att upprätta en gudatro som erövrarna hade kommit till ön, sa de. Men bland dem som redan var hade man sagt hur erövrarna ville ha mark, klippa och hav till annat. Man sa att det var därför som de kommit. Innan skymningen frostklädd som lagt sig över ön den kvällen hade erövrarna bränt alla båtar och eldar. De hade gett nya namn till dem som fortfarande var. Och isen som hade spruckit i mörka sår, krasig och våt av det som satts i rörelse. Och om de som fortfarande var, de som hade sjuknat och dött av smittan som erövrarna anlänt med. Om de sa erövrarna att de var för många. Och de upprättade valutor och valörer för ändamålet och de påbörjade jakt. En halv för någons öra, ögonlock, fingertopp avskurna och gärna från barn.
en hel för var del av någons underliv eller någons bröst avlägsnat från denna någons kropp bortslitet. Bland fjorderna och berg hade någon gjorts till något. Plats hade tömts på innehåll och som selknamnblodet svartat som kära längs mungipan fanns nu bara kvar på ön de som hade kommit. Tack. Tack så mycket, Lisette. Tack. Så, det var alla läsningar för ikväll. Tack så mycket till alla poeter och författare. Jättekul att ha er här och få se er läsa från era hem. Tack. Tack. Tack såklart till alla som tack. Var här och lyssnade. Ja, alltså nu blir det lite cybermingel till den här festen. Man får mjuta sig om man vill eller så kan man hoppa ut. Ja. Tack ska ni ha. Det var fint att höra. Tack så jättemycket till alla som läste. Ni läste fantastiskt. Kaleidoskop. Erik som håller på. Tänk god afton. Nu är det var mingel kan man säga. Tack så jättemycket. Det var hemskt fint att höra alla. Och jag tyckte som sagt, jag tyckte det funkade jättebra. Det var nästan bättre än vanliga poesiuppläsningar. Ja. Jag gillar det. Det var fint. Tack så mycket för att du... Ja, verkligen. Tack. Ja. Ni får ha det så fint. Mm. Ja, tack ska ni ha. Detsamma. Detsamma. Ha en fin kväll. Ja. Så. Tack så jättemycket. Tack, tack själv. Tack själv. Så grymt att höra dig. Det ska bli roligt att träffa alla sen någon gång i framtiden när allt här är över. Ja, det var underbart. Ja, vågar man tro på någon bokmässa i år? Nej. Nej, jag tror att det känns väl så där va. Jag har hört att de ska ha det på Zoom. Nej. Alltså, har du bokmässan? Det har varit sjukt. Jag har typ så här varje monter där liksom ett Zoom-rum. Ingen kan köpa någonting förutom där på liksom webbshoppar typ. Och sen så bara står man där och typ festar på eller på liksom ja, vart man nu festar på Zoom. Det ska bli jättekul och roligt att träffa er igen en gång. Det ser jag fram emot. Ser jag fram emot dessa, de nya veckorna som heter. Samma. Jag ska kika efter antisytiv ny. Ja. Ja, bra. Den bör man kika på. Ja. Hade jag okej, hej då allihopa. Ja. Hej då. Ha det bra. Tack för idag. Tack. Hej då allihop. Hej då. Hej då. Hej då. Ska vi ta och stänga ner den här live-länken kanske på YouTube? Ja, på YouTube. Ja, jag stoppar live. Hej då alla YouTube.